Ja, det är det numret man ska ha där till. Ja. Kom på det. Tjetas. Ja, det är en fint av Schick som kombinerar med El-Kabir. Bollen på armen på Smarrason. Kabir! Och vilken räddning av Kristensson! Det är ett rungande skott av El-Kabir längs marken. Stenhårt! Men Kristensson räddar. Titta här igen. Gör de först och främst har straff här för bollen. Studsar på armen. Absolut ingen straff tycker jag. Skott sen i steget, svårt för en målvakt, men... Här kan du se. Får lite läskig studs också.